thing on. Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Let's be young and wild and free. Keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Watch the dog. Yes, this is swim. Jag har flott figur. Kan inte smil fan. Kommer du och fan dig upp. Du har glömt att glädje naturligtvis. Det är ju min natur. Det spelar liv att gå runt och vara sur. Lär sig en stock. Du är för spänd upp. Rygge ger dig liv. Hvis du röstar din kropp. Utan att vara stiv kan du inte få nok. Du älskar vad fan det är. Du älskar Big Stock. Sälj i Bangkok. Går de amok. När dronning Margrethe tar händerna upp. Spelar hon i chilla med sin chinchilla. Spelarna vad fan det är. Och där kan de spela. Du har ett smil. Och du mellan mig på din vej. Hej då. Kan man tåre? Må jeg tage nogle af dine kager?